Hej och välkomna till kanalen. Jag reflekterar här med lite grann på Aftonbladets rapportering, eller om man nu kan kalla det rapportering, angående Sveriges inträde i spektaklet i Washington igår eller i natt. Det här är inte journalistik. Jag reagerar på det därför att det liknar mera en recension utav en konståkningstävling och vilka färger de hade på sig. Eller en recension av hur ett avsnitt av Melodifestivalen gick. Detta är inte journalistik, mina damer och herrar, utan detta är, jag vet inte vad man ska kalla det. Lyssna själva, vi tar första biten här. 200 år av svensk alliansfrihet är över. Sverige är nu det 32:a medlemslandet i den nordatlantiska försvarsorganisationen och omfattas nu av samtliga säkerhetsgarantier. Statsministern lämnade för en stund sedan över anslutningsdokumentet till USA:s utrikesminister Antony Blinken i Washington DC i USA. Och dit ska vi nu, för där har vi vår utrikespolitiska kommentator Wolfgang Hansson. Och Wolfgang, du var ju på plats i salen när det här ägde rum. Hur var stämningen? Ja, det var en väldigt uppsluppen stämning skulle jag säga, och särskilt då innan de här tre kom in. Det var ju en väldigt stor pampig sal med 8 kristallkronor och stora speglar och så vidare, och vi fördes in där via ett kök, så det var, man kom verkligen från en, det var verkligen en kontrast att komma in därifrån och in i den här stora vackra lokalen. Och det var satt ganska mycket människor där redan när vi kom på stolar framför det här podiet där sen Ulf Kristersson gick upp tillsammans med Blinken och utrikesminister Billström. Och de var också, de här tre var också rätt uppsluppna, och det första som hände, det var ju just att Kristersson skulle lämna över den här instrumenten, som det kallas, de här dokumenten om att Sverige nu har, ska bli medlem. Och de hade han i en blå mapp med någon slags tre kronor emblem på, som det stod Sverige på, förmodligen en lädermapp. Och den skulle han då lämna över till Blinken, och Kristersson hade tänkt sig att han skulle hålla ett litet tal innan han lämnade över det, men Blinken, han började rycka den där mappen nästan med en gång. Så det blev lite en rolig situation mellan de två. Liksom, de skojade med varandra. Och så sa Kristersson några få ord och så lämnade han över den där. Och i och med att han lämnade över den och Blinken tog emot den, så var Sverige NATO-medlemmar. Och då utbröt det väldigt stora applåder från de som var närvarande i rummet då. Eftersom nu var Sverige det 32:a NATO-landet. Jag ska inte tråka ut er med mer av det här drabblet, men vi kan ta en liten snutt till angående det mediala intresset. Ja, Wolfgang Hansson från Aftonbladet, han fick ju en gratisresa dit i alla fall. Ja, han står här vid Potomacfloden nere vid svenska ambassaden där han har gömt sig. Tar en liten snutt till, sen ska jag inte plåga er mer med sån här som kallad journalistik. Det här är inte journalistik alls. Det är något helt annat. Det är recensioner, ingenting annat. Okej, okay, vi hör vidare en liten kortis, sen ska jag lägga av. Ha det. Och hur var det mediala intresset där, mer än du då som var där? Det var ganska stort. Det var ju, framförallt var det ju väldigt mycket medier från Sverige. Sen var det några andra medier också, ett antal tv-kameror. Jag vet inte riktigt var de var ifrån, men det här, Sveriges medlemskap drar ju till sig stort intresse även internationellt, eftersom det är ju väldigt viktigt för NATO att Sverige också blir medlem, och det är ju många länder som har följt den här processen och förfärats över hur det har dragit ut på tiden på grund av Turkiet och sen Ungerns olika politiska spel för att försöka utnyttja Sverige som en bricka i det här. Så att det var, man märkte att det var väldigt stor lättnad i rummet när de här Kristersson lämnade över den här mappen, för att äntligen så var det slut på alla de här cirkuskonsterna som har varit den senaste tiden, eftersom det har ju varit väldigt tydligt hela tiden att NATO vill ha Sverige som medlem, och alla länder har ju egentligen varit positiva till att Sverige ska få komma med. Sen har då Turkiet och Ungern försökt utnyttja situationen för att nå egna fördelar.
Ja, en följdfråga då. Hörde ni något kritiskt ifrån Aftonbladets så kallade programledare eller från Wolfgang Hansson? Hörde ni någonting överhuvudtaget som ifrågasatte vad som skedde i Washington i natt? Jag trodde att journalisternas uppgift, deras kall, det var att granska journalister. Nej, förlåt. Granska makten. Det är ju helt utkastat ur fönstret, tydligen. Han gottar sig åt det här. Ja. Som sagt, jag hoppas inte jag har plågat det för länge, så jag stannar där. Ha en bra kväll allihopa, så hörs vi utan igen. Hej.